Tjena Max, nu man, jag Danne med mig idag. Ja, ja. Och vi hade tänkt att spela mer Treehouse Tycoon. Eller... Träkojeliv. Just det, så heter det. Helt fantastiskt. Yes, och vi har kommit så långt att vi ska till och med ta och levela upp en våning nu. Mm, en fjärde. Så yes, en fjärde våning till och med. Jag ska nog ta... Jag vet inte hur jag ska bygga. Jag vet inte hur bygga runt hela här. Jag ska nog ta och göra så här faktiskt. Jag tar och bygger en T-connector. Ladder. Eller nej. Buy with gold. Jag kan välja vilket håll den ska ha. Nej. Dang. I så fall vill jag ju... Så, nu unlockar jag. Unlockar. Och det här innebär också att jag unlockar en till harvest-maskin. Ooh. Vilka kan det bli nu? Banana. Banana. Det känns lite som att det blir det som vi har jobbat med tidigare. Så här. Ja. Som att, ja men du vet, i något Star Wars-spel till exempel, det här race-spelet, om du tävlade mot en kille, om du vann över honom, då fick du hans kapsel. Lite ja. Så känns det. Men vi sa ju det, att bananer är ju framtiden. Ja. Och nu är vi i framtiden. Mm. Så nu är ju bananer verkligen framtiden. Ja. Fan vad så här redundant det. Okej, okay, nu kan man börja hängbroar. Nu kan man börja hänga på våning 3 kunde du göra det till och med. Ja, så vi kunde ju hänga broar innan. Ja, egentligen. Men vi var bara dumma i huvudet. Nej. Jag bygger de här så jävla nära igår nu. Och sen en T-korsning. Jag fan, silver kvar. Jag får gå och hämta silver. För det måste ju ligga mängder inne. Ja, 14 000. Ja. Holy shit. Jag älskar hur man hämtar pengarna för att det liksom, den vrider sig så jävla gutt och så med det här ljudet. Mm. Alltså jag vill fortfarande göra högst upp. Jag gillar inte de här gångarna som har tak. Jag vill bara ha dem i hörnen och längst ut av min koja. Ja. Inte överallt. Ja, de är lite jobbiga att hålla på med. Ja, högst upp kanske man vill ha dem och längst ut på kanten och så här, men inte på broar och sånt där. Helst inte. Just det, nu kan vi ju till och med... Ja, det är long bridge där vi kunde köra förut här. Okej, så nu har vi banana harvest. Det är ingenting man behöver plocka någonting för längre. Nej. Det var bara första eller andra som var tvungen att plocka någonting. Ja. Så banana harvest då? Hur bygger vi den? Banana harvest. Hur många sådana har du råd med? En. Jag har råd med två. Ja, jag två. Nej, jag har råd med tre. Råd med tre på en gång? Ja. Shit. 14 000 hade jag i banken. Fan, vi har haft lite problem med att de här maskinerna slutar fungera efter en stund. Ja! Vi vet inte om de slutar fungera. De stannar i alla fall. Så vi vet inte ifall det är en bugg att de egentligen håller på, även fast vi inte ser det. Eller att de faktiskt har stannat så att vi inte får pengar. Ja, exakt. Nu kan jag se att alla mina sådana apparater, de fungerar allihop, står det. Det är bara en av mina Kiwi-maskiner som funkar. Ja, för mig är det ingen av mina Kiwi-maskiner som fungerar. Nej. Just nu. Så de här går på av lite hur som helst. Liksom. Men det är konstigt, för pengarna rasar ändå in. Ja, så att... Nu 5 000. Det måste ju ändå vara någonting. Ja. Det måste ändå funka. Jo, det måste de ju. Det måste fan göra. Jag tror vi får hoppas på det, annars blir det för deppigt. Ja. Jag tror det är fail annars. Det är ju ändå liksom en alfa, så det kanske inte visas liksom. Nej, exakt. Jag tänker, vi har så mycket guld, ska vi köra en till våning direkt? Det är sant. Man kanske vill bara köpa klart de här tre grejerna. Ja. Annars blir det så jäkla röret bara. Jag kommer ändå inte ha råd att köpa det som finns på den våningen. Nej, just det, det är sant. Så att vi kanske ska vänta lite med det. Ja, vi kan ta och vänta med det. Åh, oh shit, scanning är inte längre tillåtet till min dator. Nej, så kom upp på min också. Gör du det? Ja. Det är en sån här timer-grej, du vet. För när alla hade Windows 7, då kommer det upp så här hela tiden när man satt i Skype och alla hade Windows 7. Kommer upp så här, du vet, när den vill starta om datorn för uppdateringar. Samtidigt för allihopa. Jag ska göra ett litet experiment. Jag ska se hur långt ut jag kan bygga tills jag blir inte tillåta bygga längre. Ja. Så jag ska bygga vägar, bara basic straight. Ja, jag bygger basic straight, så jag ska inte radera hela allt. Alltså. Det är lika bra att ta dem här. De är billiga. Och det är inte lika långa animationer för dem. Ja. Så jag kommer till dig nu, Danne. Ja, absolut. Jag ska köpa min sista banana harvest. Det är bra.
coming for you. Du gör det alltså. Jag kan fortfarande gå. Holy shit. Man kan få bygga långt ifrån. Ännu längre. Kan vi bygga ihop våra trädgårdar? Va? Och jävlar du vad långt du kunde bygga. Ja. Du kan inte bygga åt andra hållet va? Du borde kunna göra det om du gör en sån här fyrvägsgrej. Ja, det borde jag kunna. Kan bygga en fyrvägsgrej. Då kan man ju bygga runt trädet ju, kanske. Kanske, jag kan testa. Om jag tar och bygger en fyrvägsgrej. Ja, precis. Gör det med de där billiga så du kan göra det hur länge som helst i stort sett. Ja, och sen kan jag bara radera den första där. För jag märkte det också att den tar bort alla om man väljer en tidigare. Nästa, du. Ja. Nästa harvest-grej blir Blue Crystal Harvester. Ja, men då måste det vara mining nästa då. Och sen Purple Crystal. Det är 5 och 6. Ja, så helt enkelt, frukter är inte framtiden. Nej, så frukter är the days of the past. Mining liksom. Är... framtiden. Framtiden, okej. Så vi måste typ gå dit och kolla sen. Jävlar vad långt du kunde bygga. Nu! Ja. Nu såg jag gridden. Alltså, jävlar vilken grid! Vänta, gridden? Ja, jag kan se gridden när jag försöker bygga. Ser du hur stort jag kan bygga? Åh, herregud. Och varför kan man då bara ha 3 på varje mål? Det känns väldigt onödigt. Ja. Man skulle, alltså jag hade älskat ifall man kunde ha mycket som helst typ. Fattu, ja. Den känslan, du bara ser att du är en träkoja och du bara forsar in frukter och mine, alltså helt otroligt. Förlåt våran exalterade ton här. Ja, men det här är väldigt fräckt. Egentligen får vi inte vara jätteglada över det här, men vi är väldigt glada inom vår. Vi är skitglada över det här. Så jag tar bygga en väg runt här nu. Ja. Fan vad grymt man kan bygga runt hela. Varför har inte någon gjort det? Nej. Det ska inte jag lugnt, typ. Lugnt att jag kommer göra det nu. Ha. Precis, för tänk dig när vi har så pass mycket cash att vi liksom kan göra precis vad som helst. Alltså de här vanliga som inte kräver så jävla mycket pengar, de kan vi bygga hur många som helst av. Jag har typ lust att när min träkoja väl är klar och jag har jättemycket pengar och överdriver mycket mer, jag har typ lust att bara riva allt och bygga om hela till skitsnygg. Du kommer få så jävla mycket pengar då. Jag tror, vänta. Jag kommer inte över till den här nu. Den här går inte att ta bort va? För så här, allting är ju kopplat till den här stegen. Ja, så om du tar bort stegen, om du klickar där så borde du se hur mycket bort stegar. Går det inte? Cell selection. Cell ladder. Okej, du kommer få 20 000 silver och 60 guld. Jävlar. Vi trycker inte på bockknappen här utan vi trycker på kryss. Så. Kolla, jag har ju fan kommit till en helt annan värld. Ja. Och jag kan fortsätta. Alltså kan... fan, du kommer ju nästan kunna bygga ihop ju. Ja, jag kan bygga in i väggen. Och du bygger till mig, testa det. Vet du vad som skulle vara coolt? Om vi byggde till varandra. Så här att så att jag kan hoppa ner till dig. Antagligen, vi kommer nog inte kunna bygga ihop. Men så här, på så sätt så att liksom jag kan nå dig om jag hoppar till dig. Ja, exakt. Ja. Vi kan säkert till och med nästan bygga ihop. För att, ska jag prova, vilken våning bygger du på? Jag bygger på våning... högsta våningen, tror jag. Ja, nej, näst högsta. Näst högsta, okej. Okay, ja, jag gör samma sak. Basic straight, är det den du kör på? Ja. Ja. För man kan ju sälja allting för lika mycket pengar sen. Så. All space on this key harvest has been filled. Stand on a different treehouse selection to attach... Men man står närmare kanten. Ja. Den bara klarar på att du inte kan bygga någonstans just i närheten. Har du tänkt på djuren när man låter? Alla de här skruvmejserna och så här. Det påminner lite om Sanctum. Jag tycker det påminner om Scrap Mechanic. Ja, det är det också. En blandning mellan Scrap Mechanic och Sanctum. Ja, det är sant. Man kan bygga långt runt, fan. Varför har ingen gjort det? Jag vet inte. Det är ju typ ingen träkoja, han vill inte gå runt typ. Känns som. Nej, precis. Det var ju det jag tänkte liksom, träkoja. Då tänkte jag direkt att det är runt om. Man omringar stammen med massa olika. Eller att det är på toppen, att det ligger på massa de största grenarna typ. Och jävlar, vad händer nu? Ja, nu har du kommit till gridden. Aha, så jag kan inte bygga mer. Den kom du inte hela vägen hit? Nope. Men, ja, ganska högt när jag kommer faktiskt. Men, vänta då. Om jag... Jag kan ju fortfarande bygga åt sidan. Jag kan inte bygga längre, men jag kan bygga åt sidan. Och du är på sidan. Om jag tar bort den här då. Basic, den tar vi bort. Och så bygger jag en sån här...
Kan du bygga en lång bro där? Basic three way. Basic three way. Kolla här, och så bygger jag hit. Nej, det kommer inte göra någon skillnad. Jag kommer bara komma där. Det blir ju bara en samma avstånd nu. Nej, men vänta här, jag kommer här. Kan du bygga dit? Jag kan bygga åt ditt håll, ja. Kan du det? Så vitt jag vet. Ja. Jag har inte pengar nog att köpa mer nu. Oj, scanna inte till dig. Vänta, kan jag bygga en till? Så nära, jag kan inte bygga den biten. Men. Alltså, jag tror jag kan bygga mer. Men jag har inte tillräckligt mycket pengar. Ska jag gå och kolla det? Ja, det kan du göra. Ja, jag springer iväg och gör det. Jag går och kollar så länge. Det är jävligt fräckt att man kan bygga till varandra. Ja, fast så fort vi loggar ut och loggar in igen så kommer det ju... Vi hamnar på olika ställen. Ja, det är sant. Så där sparas av sig själva, hoppas jag. Ja. Ja, bra. Kolla vad nära det är! Vi kan hoppa över här. Ja, vi kan ju lugnt hoppa över här. Jag tror till och med jag kan bygga mer. Jag kan bygga till! Ja. Ah, fan. Det är ju ihopbyggd med det nu, Danne. Vad fan, det är inte bra. Det är inte bra att det går egentligen. Nej, folk kan förstöra för varandra. Nej, alltså. För du kan, jo, i och för sig, det beror på hur stort jag vill bygga. Vad fan? Ja. Du har bara byggt ihop ju. Herregud. Ah, fan. Inte den finaste vägen. Nej. Okej, okay. Ja, då vet vi att det går i alla fall. Ja. Nu är det här väldigt fyra vägen, så jag tycker vi tar bort det här for now, så att säga. Ja, som fan. Som fan. Okej, okay, då gör vi det. Gå hit. Koppla av. Okej, nu kapar jag den här. Yes. Jag får 870 silver, det var ju lite som helst. Jag kan gå med på att göra en till våning efter det här. Okej. Okay. Ska jag göra det på en gång? Alltså jag har 322. Ja, det är sjukt bra. Har du byggt alla andra? På här uppe på? Ja. Ja, absolut. Alla bananmaskiner. Nej, vänta. Alla bananmaskiner. Jag ska kolla om alla bananmaskiner är på. Alla bananmaskiner. Då ses nu. Alla bananmaskiner... Ja, de är byggda. Okej. Okay. Då kör vi en till våning. Ja. Jag har 8000. Jag kommer nog inte ha råd med alla harvesters på den nästa våning. Men, nej, jag har 3000 bara. Ja, vi kör en lärare. Ja, vi kan köra trampolin och grejer nu. Fast det kostar mer. Ja, men ska verkligen göra det? Det är typ onödigt. Ja, det är inte mycket snyggare. Alltså, staircase... Nej, det är lättare att gå i typ en trampolin. Fast det tycker jag inte, fan. Eller ja, antagligen, men alltså, det är spiraltrappa är mycket jobbigare än en... Ja, spiraltrappa! Det har vi lärt oss från den här förra vattenbanan. Ja, det är skitjobbigt att gå i. I alla fall i Roblox. Ja, jag har köpt en ladder. Jag tycker ladder dessutom är ganska snyggt. Och jag har redan köpt en ladder. Oj, jag har inte råd. Man behöver ju silver också för att unlocka. Ja, just det. Det kostar 5800 silver. Det har jag råd med. Ja, det har inte jag. Jag kanske går in igen. 5800. Jag behöver 2000 till. Men jag behöver inte betala. Eller är det när man bygger någonting? Nej, är det så du för dig, när du ska placera ut stegen? Ja, jag placerar ut stegen, men jag fick ingenting. Du fick inget? Nej, och jag har fortfarande kvar min 8000 jag hade. Varför måste jag pröjsa så här skitmycket silver också när jag gör det? Vänta, jag ska testa en basic, en straight här. Rail straight. Jag måste alltid betala jättemycket silver också. Ja, jag behövde innan också, men jag märkte det inte nu. Fan. Hade jag hur mycket silver? Nej, jag hade inte hur mycket silver som helst innan. Det började... Nej, det måste bugga typ. Ingen aning. Testa jag så här. Bygg din stege. Ja. Istället för att klicka på att du vill köpa det eller att inte köpa det, så klickar du utanför fönstret så att den bygger ändå. Jag ska gå upp och kolla. Vänta, du får demonstrera en gång till, för jag kommer inte ihåg allt för det sen. Vänta. På väg upp här just nu. Jäklar vad mycket. Okej, okay, nu är jag högst upp. Och så tar du och sätter ut stegen. Ja, här är stegen. Buy yes. With gold. Ja. Och så sätter du ut den där. Ja. Och så fort du får den, så klicka inte på någonting där, utan klicka utanför. Klicka liksom på där stegen ska vara. Det går inte. Nej. Om du gör så här då, att du klickar bort den där rutan. Alltså kryss. Ja. Ja. Och sen när du bygger... För att när du väl bygger en vanlig bit, då måste du klicka en gång för att den ska komma ut, eller? Ja. Med stegen, klicka på... Liksom lägg vyn så att du precis liksom ligger på den där buy with silver eller buy with gold. Så att den ligger liksom rätt i var den ska vara någonstans. Ja, och sen dubbelklickar du på den här.
All one space on this rail. Ja, ah, du måste stå närmare. Ja, ah, just det. Så du måste stå där och så klicka så snabbt du kan med gurra på det. Ungefär rätt. Det behöver nog inte vara jätterätt, men... Fan, jag måste ju stå långt bort för att den ska hamna där, liksom. Ja, det måste inte vara precis på. Bara i riktningen, typ. Nu då, typ. Ja. Nej. Nej, fan. Fan, vad weird. Du kanske fick det utan... Du kanske hade jättemycket, då. Jag kanske hade det, men... Jag tror verkligen att jag hade det. Jag är inte säker, kanske hade det. Jag kommer inte hinna köpa de här värstingarna nu. Tror jag, tyvärr. Den värstingen kostar 8000. Jag kan köpa en av dem. Inte en? Nej, inte ens en. Då tycker jag att vi drar direkt och skaffar och experimenterar för guld istället. Ja, exakt. Så ska vi ta och köpa en torch? Och ja, gå till gruvorna? Vad kostar en torch? Det kostar 5 spänn eller någonting. Det var jättebilligt. Ja. Och då åker vi åt mitt håll, va? Nej, vi ska åka till andra sidan, ja. Ja, vi åker till andra sidan. Så du kommer till mig nu? Ja, absolut. Så, hoppa ner. Nu har jag köpt med den. Ah, fan. Du, min... Det här stället kommer bli så jävla grymt när det är klart. Jaha. Och så får vi bygga ihop våra... Ja. Om nu hade vi tur att hamna bredvid varandra och... Ja, det är sant. Mm. Kanske inte lika tur nästa gång. Alltså, ser du hur många siffror det är nere i guldet? Det är som att vi liksom ska ha typ flera miljoner. Så. Ja. Ja, det är helt sjukt mycket. Där är det inte, va? Nej. Eller? Nej, det är det inte, va? Vad är vi letar efter nu? Det är nästa, va? Tror jag. Jag tror det är nästa också. Mm. Så jävla mysigt samhälle det här. Och alla är så rara och fina. Ja, alla andra, de har så här stora hus och grejer. Och vi har inga hus alls. Vi har liksom bara... Ja, men ser du långt ifrån han har byggt? Det är så jättekonstigt med träd och sina grenar och rakt ut. Men jag tror jag vet hur jag ska få mitt ställe att se snyggt ut med såna hus ändå. Jag har en liten idé i huvudet som jag... En liten idé i huvudet? Fan är det här nu då? Nu är någon virusprogram börjar starta en scanning mitt i alltihop här. Ja, det måste ju ha lite så här protokoll innan man åker in i gruvan. Innan frukten. Innan frukten. Fast nu ska vi dumpa frukten här. För nu är det ju frukt kvar. Nu har vi köpt bananer. Frukten är så jäkla 90-tal. Jag vet, det är så jäkla B med frukt. Ja, fan, det är så B med bananer. Så nu frukten börjar till och med på B. Alltså bananer är ingen frukt, har man lärt sig. Skitsamma. Nu åker vi in här. Okej, okay, ja, jag ska bara köpa en torch. Buy torch, yes. Ja, 5 guld kostar det. 5 guld. Men man har den för alltid. Okej, okay, jag väntar på det. Den brinner i bilen. Ja. Det är fan inte mysigt, alltså. Det var ganska mysigt. 5 guld, det var skitbilligt. Ja. Har du sett, där kom en annan bil. Jäklar, enkelriktat. Ja. Det är trafikregler, enkla trafik. Det här gjorde inte heller så jäkla. Jo, okej, okay, då. Ja, jo, det är ganska bra faktiskt. Det ser tufft ut när man åker. Det blir en svans av eld bakom oss. Ja, just det. Lite Harry Potter-känsla. Ja, då är frågan, hur fan hugger någonting här? Ska vi testa gå upp på den här stegen, typ? Ja, det gör vi. Den där kan vi ta. Oh shit, den brinner ju torchen. Ser du den nere? 70%, den håller inte för evigt. Vad är det här? Det finns en, nej. Shit, vad den icke håller för evigt. Vi kan ju inte hugga någonting, vi hoppar ner. Det finns här små, ser du? Oh, de kanske vi kan ta. Ja, det går! Pick fruit, står det. Så det är en frukt. Tydligen. Du fick en sån i alla fall. Ja, jag kunde inte ta den för den var fukt upp. Men den här kanske. Men kan man inte hålla torchen då? Jo. Man kan hålla både och. Man behöver inte ens torchen. Ja. Nej. Så man ser ju bra ändå, typ. Och dessutom den här kristallen, när du har tagit tag i den. Den kommer så här lysa upp. Ditt ställe. Ja, just det. Men det är jäkla vad tufft det kommer bli när vi kan ta de här stora då. Om vi ens kan det. Kanske inte kan. Det kanske bara är symboler för att det finns mini såna här omkring. Ja, just det. Här finns en mini. Här finns en till mini. De här måste man kunna lägga ihop till en stor. Ja, det måste man kunna. Alltså, undrar om det måste vara samma färg. Jag tänkte på det också. För nu har jag 2 olika här. Ja. Ja, det är det jag har med nu. Men kan man köra på dem med bilen kanske? Bara krak. Det gick inte. Krak. Okej, okay, jag tar den här. Ja, du kan ju nå den nu. Ja, det är frågan ifall man behöver av samma färg. De lägger sig så bra där bak. Fruit. Jävligt vass frukt, men. Här utkommer jag.
Var en torch brinner snart ut. Nej, jag har inte den tänd längre. Ja, ah, okej. Okay. Ah, jag är så bra under det alltså. Nej. Värdelöst. Men frågan är om jag ska ta hoppa där in hittar, här. Där hittar en sån liten frukt igen. Liten frukt. Jag testar att gå in i en liten grotta här. Ja, ah, den kommer ut högre upp. Världens minsta frukt. Hur får man ner en sån här ifrån? Det är en till frukt. Man måste ju kunna harvesta dem där. Jag är bara lite intresserad över hur... En grön? Finns det gröna också? Ja, jag har en grön. En helikopter där inne! Oh. Det är så jävla... Det är så off alltihop. Nu har jag fyra stycken, men alla är väldigt olika färger. Jag har också fyra stycken, men de är också väldigt olika färger. Oj, min tår så gott sönder. Fan, skitsamma, de fungerar ändå inte. I taket finns en jätteliten handkäven. De kanske måste vara i samma färg för att man ska kunna klaga ihop dem. Om det ens går, kanske inte går att klaga ihop dem. Där är en grön. Där är en blå. Den tar jag. Jag tar den gröna. Den kanske är för högt upp dock. Ja, de växer ju så där. Kanske är allt liksom. Oj. Ja. Det känns ju konstigt om det är allt liksom. Helikopter där inne. Han hoppar ut helikoptern medan den är igång. Fan. Oj, det var röd. Hej. Hej. Jag har två gröna nu. Jag har fem stycken allt som allt. Jag har fem allt som allt nu så jag. Ja, vi får ju se hur mycket de här säljer för. Ja, ja. Jag undrar bara, jag skulle vilja ha fyra av samma dock färg så att jag kan se ifall. Här är en röd, jag tar den. Jag tror jag har snart fyra röda. Tre röda nu. Vad fan är det en snubbe som vill hoppa in i min bil? Försvinn! Ja, så länge han sitter där i all evighet så är det väl okej. Okay. Ja, fan. Jävla såret. Ja, bilen har ingen baklys. Nej, och jag kan inte se när dina lyser. För de ligger i bilen och det kan man inte se. Här är en grön, jag vet inte, du kanske vill ha den. Om du samlar på gröna. Ja, jag tar gärna en grön. Jag har två gröna. Ja, en röd behöver jag. Du kan ta en av mina. Nej, så man kan inte ta en av någon annan. Nej. Jag behöver bara en röd till sen jag har fyra röda. Och då kan man ju prova att experimentera ihop dem. Alltså man behöver inte göra det med fyra. Jag har gjort det med tre. Har du det? Ja. Så det ska inte behövas fyra. Dun, dun, dun. Dun, dun. Det här finns en blå. Nej. Nej, jag försöker få tag i en blå men den når den inte. Ah. Här är röd. Vill du stå på mig för att ta den? Det är röd jag tar. Du kan stå på mig för att ta den blåa. Nej, du kan ta den. Du kan få stå på mig för jag behöver inte den. Okej okay. Så, hopp upp. Håller du en medalj? Ah, tack för hjälpen. Ja, varsågod. Okej, jag försöker sätta ihop dem här nu. Jag gillar känslan när musiken laggar till lite grann. Försöker du sätta ihop dem nu? Ja, det verkar inte gå. Har det växt någon grön här någonstans? Den grön! Ska den. Då har jag fyra gröna. Men vi måste nog göra knepet, ställa oss bredvid den där korgen. Ja, ska vi dra härifrån? Ja, så fort jag har tagit den här gröna. Jag kanske behöver din hjälp. Arik! Okej. Okay. Sweet. Den röda också, jag tar och snor den på vägen ut. Japp, japp. Men jag vet inte, det kanske går att blanda alla. Så det blir någon sorts färgsallad, eller ja, regnbåge. Ja, typ. Sådär. Så, okej. Okay, då backar vi ut. Japp. Då ska vi se där, ja. Jag behöver inte ens backa. Här kan jag backa. Ja, jag får backa ut. Bom, badom. Bom, badom. Bom, badom. Torchen var sämst. Ja, om man betalar guld för fem det. Fem guld och så bara... Ja. Jag tycker det var värd kanske... Ja, om det här är bra... grejer så kanske det var värt typ 50 silver. Ja. Nej, 50 silver för lite. Kanske
Ja, kanske 100 sidor. För den höll ju ändå bara i typ 2 sekunder. Det här ska bli intressant. Nu har vi en helt annan frukt. Den ser inte så ätbar ut. Men... Nej, det är fan inte frukt. Det är sant. Det här är ju... Vänta, vad hette nästa steg? Det var ju någonting med... Nej, det var ju blue crystal. Det är nästa grej. Men den sista heter ju purple. Åh, purple finns inte. Nej, exakt. Det finns inte i grottan. Det var det som var så intressant. Så det kanske finns en annanstans. Där är båda ställen. Man kan se min. Det är så här. Du ser varannan sida. Det är så här. Ja, just det. Jobbig form på det. Har du tagit den vägen nu? Ja, jag kände så den var närmare. Litet samhälle. Och alla är frukt. Men om vi ska lägga de här bak nu då? Nej, jag tar det till shoppen. Eller vi tar det till korgen. Den här korgen var bäst, va? Kommer du ihåg den där fruktelianen? Han som åt frukt bara. Jag vill inte picka frukt. Åh, jag la ihop 2 blåa. Bara de... Okej, så då verkar det vara ganska... färg... Ja, jag la ihop de gröna. Ja, det är bara färg. De går färgvis, okej. Antagligen kommer inte det här gå eftersom jag står här. Och de röda nu också. Det är fan bra. Jag var tvungen att spamklicka som fan för att det skulle hända någonting. Men det gick. Ja. Okej, jag... Så ta jävla kan du inte ta undan i min bil så jag får... Jag ska slänga den här bara snart. Jag slänger det. Okej, nu tar jag undan min bil. La la la, woho! Oh, ja, ja. Jävla stora de kristallerna är. Okej, jag testar att sälja dem styckvis. Bara för att jag vill se hur mycket de kostar. Okej, han kollar på varorna. Han skriver att det är 4 green crystals, 18 guld. Each. 18, det vill säga lika bra som bananer. De gröna var lika bra som bananer. Men vi ska kolla på de andra här. Här är de röda. De är likadant, va? Det måste det vara. Men, vi får se. Kolla bara hur stor som helst. Okej, okay. I counted 2 stycken. 16. Nej, grön var bättre. Men det? Ja. Vad kostar den då? 16 each. Och den här var 18 each. Blå då? Den här ser saftig ut. Får inte plats i korgen, fan. Är det blue crystal? Crystal. 20 each när det är blå. Oj, här kommer en blå som jag har. Ha. Se vad det var väl. Oj, jag råkade hoppa i lådan. Sälj det själv. Fan, jag har ingen frukt. Nu ska vi se. Men fan, kan du inte hoppa i? Nej, det är värsta svårt att kasta. Nu, så. Let's see. Kom igen då. Okej. Okay. I counted. Okej. Okay. 2 stycken bara. 40 guld. Det här var inte så bra. Nej. Det var inte värt. Däremot, Danne. Mm. Häng med här. Vänta, jag ska bara lägga in mina... Okej. Okay. Jag är inte helt klar. Klar. Bam, bam. Bam, bam. Bara, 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 bara. Om man bygger tillräckligt högt träd så borde man kunna bygga det så långt bak så att man kan hoppa upp på bergen och sen hoppa ner på annan sätt. Ja, en till liten alltså, grej. Bara. Allting du någonsin hållt håller du fortfarande i handen. Du håller en kolla här. För mig så håller du en orange, en peach och liksom en sån här kristall just nu. Det är ja. Det är jag som är. Okej, men det finns en butik precis bredvid här. Mm. Som Theodore håller i. Jag vill se vad han säljer. Han säljer speed boost för Robux. Och en glider. Ja, för Robux också. Jävlar alltså. Enter premium. Ah, jo.
35% better walk speed. 50% faster vehicles. Men kan man uppgradera det liksom? Nej, inte uppgradera, du måste betala. Fast vi har jävligt mycket Robux, vi kanske borde köra. Jaha, det är Robux grejer. Ja. Okej, men ja, det här avsnittet är slut nu, så... Yeah! Tack så mycket för er som har kollat. Och jag hoppas ni gillar avsnittet. Tack så mycket till Dan som var med. Yeah! Och vi hörs nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Hej då.